Hallå mina vänner och välkomna tillbaka till kanalen Mustaschek och Pokémon Brilliant Diamond. Väldigt taggad på att fortsätta spela det här. I förra episoden så ägde vi faktiskt ledaren av Galaxy som heter Cyrus, eller Cyrus. Och nu så ska vi utforska Mount Coronet där han har sprungit iväg. Och jag vet inte vad han har gjort. Han gör någonting mystiskt som ska hända här inne i grottorna. Så jag hade på en repel nyss så att jag snabbare ska ta mig runt i den här inne för att kika. För jag har ingen aning. Jag kommer inte ihåg någonting på det här spelet när jag spelade när jag var en ung ungdom. Så jag vet faktiskt inte vad för hyss han ska göra riktigt. Men vi löser det, tänker jag. Bibarel, hjälp mig upp, tack. Tack så mycket. Är det någonting här? Nej, okej, bra. All right, jag såg faktiskt en väg till där nere också, så jag vet inte om det var dit man ska gå. Men jag tänker att vi utforskar här så mycket vi kan. Och det känns jätteskönt att jag har en repel nu som tar bort alla Pokémon som anses vara svaga. Så det lär inte vara så många nya Pokémon här nämligen. Så jag tänker att vi får springa runt lite grann i lite högre tempo. Så att jag inte slåss mot en miljard Geodudes här inne. För de kommer i hela tiden och jag bara, orkar. en till repel tar vi. En till repel. Här är väg ut. Den där pokébollen är lite sugen på. Där också en pokéboll. Så jag tar den. Hoppas det är något nice där nu. Rock slide. All right. Absolut. Can't complain. Very nice. Very cool. Very awesome. Här också då. Revive. Okej. Okay. All right. It's all good. It's all good, man. Hittat då. Det här grottar uppåt. Här är en genväg tillbaka misstänker jag. Okej. Okay. Ja, men då vet vi. Då vet vi. Oj. Det här var en skum grotta om jag säger. Ta en till. Nej, nu får det vara. Och så får vi hoppas på att vi inte möter mer Pokémon bara. Inga Pokémon strider här inte. Oh. Did not. Okej. Okay. Route 207. Här uppe. Är det här bara... Det kanske är en väg runt på något sätt. Vi får kolla. Ah, det var bara en sån. Okej. Okay. A bottle of iron. Nej men, a bottle of iron. Det var inte illa. Jaha, då går vi in här igen då. Vad ska vi uppåt då? Rackarns bananer. Jag tar en strid här och ser om det var det för Pokémon här inne ens. Jag har inte mött dem innan. Det är en Geodude-molen. En Ching-Chang, Chang-a-Lang. Ching-a-Ling. Ching-a-Ling-Lang. Vilka levlar? Jag måste kolla. Är det ens värt att levla för de här? 35. 38 i alla fall. All right. Men det är fortfarande lite lågt. Men det är fine. Det är fine. Få lite XP i alla fall. Jag vet inte hur många man behöver. A critical. Bra Charlie. Duktig du är. Jag vet inte hur många man måste ta då för att du ska levla upp. Ganska många kan jag tänka mig. Nu ser jag på Charlies XP. Händer inte mycket där. Men... Jag är inte så långt från att levela upp på den här sidan, så it's all good. It's all fine. What? Inte en Geodude utan en Graveler, Nani. Men vet du vad, då tänker jag hoppas på att du inte gör Explosion. Och så gör jag Razor Leaf. Borde inte jag få Solar Beam snart? Ja, du har Sturdy, alltså det är... Så gör han self-destruct alltså. Ja, jag tog inte så mycket skada. Det var inte så illa som jag trodde den skulle vara faktiskt. I sagan. Oh, där var det mer XP. Men kanske var den utvecklad. Visst får man mer XP av de som är utvecklade. I don't know, jag är fan med det. Hopp, då går vi ner här då. Hello? Hello? Oh, max revive. All right. Nice. Bra, jag gick ner här. Killen ser direkt till vägen. Vad kan vara det hållet? Jag ska uppmana uppåt. Men, oh, hej hej. Oh. Wow. Jag skulle bara kolla och gå runt det. Så bara, det här kanske är en vanlig NPC. Så bara, nej, det var inte. Det var bara att jag bara... Okej. Whatever. Beautifly. Kjart. Gillar den att bli biten på? Kanske den gör.
Kan man bita på den? Nom nom nom. Nafsa på den. Crunch. I crunch your face, yes. Crunch face, yes. Ow! Var det leech life? Varför var den supereffektiv? Var inte det gräs? Nani? Nom nom! Hela smällen. Nom nom! Very, very good. Där jag kollar så mycket XP. Så mycket XP! Giga Drain Ruler, alltså. Ooh, den jag gillar flera, va? Är det dags att bli av med tackle? Vågar jag det? Vi kör. Vem behöver tackla? Jag ibland. Men det är fine. Det är fine. Det är lite risky. Ska vi heala oss också? Det är bra. Nu vill vi möta en till Graveler. För då kan jag bara heala mig själv. Nasty plot. Nej, det är lugnt. Jag inte lära den. Jesus, vad alla levelade upp här. Det var awesome. Yeah! Galactic Grunt! Let's go! Jag accepterar inte det här. Jag vägrar. Mycket pengar här, som sagt, i alla fall. Så är det bra. Hej, hej! Tiden har kommit för Team Galactic att vinna eller försvinna. Förmodligen försvinna. Eller förmodligen inte försvinna, men ni kommer inte vinna i alla fall. Bronzor! Gräs är inte bra mot stil, va? Nej. Det kan vi göra en crunch. Crunch! Vem behöver tackle när man har crunch, va? Very cool. Det är det jag gör, va? Jag biter på alla. Det är som när jag körde Sword and Shield när jag körde med smörgås som bara använde flamethrower. Jag gjorde det så hela tiden. Det fungerar jättebra. Very cool. Very, very nice. Snöområde, då vill vi inte ha... Då vill vi inte ha Charlie först. Vi kan däremot ha Elin först. Det är ju bra. Hej, hej, vill ni slåss? Är någon som står där uppe? Nej. Det var en väg upp där, okej. Okay. Stör dem, nej. Stör dem här. Det här känns som att det är för kort bit att putta stenen bara. Ja, bara putta det. Okej, okay, det gick bra. Då så. Vilken spännande musik det var här uppe också. Det var ju ascool. Fan här. Max Potion. Awesome. Very possum. Men nu vill jag veta vad det är för Pokémon här uppe också. Nu känns det som att det här kan vara spännande. Där är en grotta uppe. Det var en till där borta också. Hej, Snover. Just det, duckardering som heter den andra. Som jag aldrig kommer ihåg. Hej, hej, Snover. Why don't you come over? Va? Va? Ja, kul. Absolut. Smart Strike! Very cool. Jag gillar Smart Strike. Bara för att man vet om att den alltid kommer träffa. Det är bra. Inte det senaste starkaste attacken, men nice. Det var inte mycket XP där, inte. All right, vi går in här då. Ja, men då byter jag tillbaka till Charlie då. Charlie är en av den som jag tänker ska... Han ska få heala upp sig lite grann nu när han kan. Har jag... Jag har inte Waterfall, va? Jag tror inte jag har Waterfall. Kan jag... Vänta. Nej, jag har inte Waterfall, så jag kan inte klättra det där vattenfallet än. Rackarns, säger jag. Det är väl den sista HM som jag behöver. Men tre Pokémons, du crazy! Dustox. Kan jag bita på den? Jag skulle vilja göra Absorb. Det är nu jag vill möta de som inte tål mig. Ja, men vi gör väl en crunch då. Som jag gör hela tiden. Crunch! Ja, du klarar dig. Tur hade du. Aj. Jag tog inte så mycket skada. Det är fine. Det är fine. Dom dom. Dom dom. Badup. Kolla, antipatt nästan uppe där. Dust. Har du en till Dustox? Ja, men du, då bara för att så byter jag in Susie då. Han är Dustox-killen liksom.
Dustox. All right, grabben. Kör den här. Vi kör Ancient Power. Kasta sten på den. Let's go. Strong! Du är så stark du, Susie. Som en vinnare. Du fick den andra och försvinner det. Fika upp till 48, 47 eller med. Golbat. Det är lugnt. Ah! Ah, så taggad! Vi kör Ancient Power. Moink! Ett HP kvar! Du har ju inte... Varför, vadå? Du har väl inte... Ja, leftovers, bra. Du har, jag tänkte, Susie har väl inte en eller vill säga den, Golbatten har väl inte större, det står inte. Då räcker man såhär, ett HP kvar. Det ser ut som den bara tvärstannar, liksom. Konstigt. Very weird. Very weird. Ah, nej! Ja! Men jag vet, när jag gick den här vägen nu, då vet jag att vi gick rätt håll åtminstone. Det är bra. Han sätter ut sådana grunts överallt verkligen. Nu ska jag stå i vägen för dig. Jag ska stoppa dig innan så de andra inte blir klara med sitt onda uppdrag. Nej. Stopp och pålägg. Stunky! All right. Vet du vad, Stunky? Jag ska pröva att göra en absorber så länge den är effektiv eller bättre. Den är inte effektiv. Earthquake då? Earthquake! Let's go! Det känns som att jag är lite överlevnad ibland. Jag får som en känsla, jag får som vibbarna av att det känns som att jag är lite för strong ibland. Nå, och sen har du en Golbat. Alltså, ni... har jag... Whatever. Susie, du vet vad du ska göra. Du vet precis vad du ska göra. Du ska göra en luring vad du ska göra. Du ska göra Volt Switch nämligen. Oh snap. Volt Switch, let's go. Let's flip and go, man. Vi gör en Volt Switch. Vi testar. Vi gör någonting nytt. Vi gör en Switcheroonie. Det räckte. Det räckte gott och väl. Vi vill inte göra en Switcheroonie. Antipatten 40. Du är ju snart i kapp oss ju. Vad bra. Sword Dance. Ah, vi struntar i det. Den är bra. Men vi struntar i det. Jag pallar inte. Hur kunde jag förlora? Ja, bra fråga. Hur? Escape Europa. Thank you. Där lär vara en hemlig Pokémon, tror jag. Så jag måste ha Waterfall, heter det så? Klättra vattenfall för att gissas vad det var. Ut och in på de här ställena. Så nu tar vi elen igen. Jag går upp här. Nej. Oops. Nej, inte. Det behöver inte krossa. Nej, det är fine. Vad är det här? Rare candy! Oho! Säger du det? Vi climbar här, det vill jag faktiskt. Jag ska upp på sidan också, tänkte jag. Brr. Upp också! Brr. Awesome. Där är en väg ner hit. Det här stället var jätteförvirrande, känner jag. Och här kan vi gå ner dit. Varför ska jag gå ner hit? Då kommer jag upp här igen. Det här stället var jättekonstigt. Det var en dörr här också. Men visst var en dörr där borta också. Very confused. Nej, vänta nu. Jag måste byta igen. En sten-Pokémon, tack, ska jag vilja möta. Så jag kan absorba lite igen. Okej, kan vi göra det först? Jag vill bara göra det. Snälla, låt Charlie absorba en Pokémon. Let's go. Och nu möter jag en Clefairy. What? Har jag Clefairy? Om jag inte har en Clefairy, skulle det vara awesome att fånga en Clefairy. Master Ball? Nej. Inte Master Ball, men den är, har jag inte. Oh snap. Jag har inte en Clefairy. Awesome. Den ska vi fånga. Gravity. Gravity Intensified.
Okej. Okay. What does it mean? Vi kör en great ball. Come on, man. Hey, awesome. Very, very cool. Awesome. Awesome, very possum. Nu ska jag se här. Nu vet jag precis vad jag öppnar till. Jag såg min sann. Fairy. Det är en fairy. En fe-pokémon. De tror att de bor... thought to live with others. De tror de bor tillsammans i tysta berg. De är väldigt populära för de är otroligt gulliga. I agree. Och jag ska döpa den till... hade en... Där har jag ett namn. Matilda. Matilda. Det finns till Matilda. Skicka den till lådan! Den har en moonstone. All right, tack. I will agree. I will agree to take this one. All right, då fick vi lite... Fick vi... Åh, oh, tjena! Åh, oh, Machoke! Jag fick lite liv till Charlie också, det känns bra. Charlie behövde lite liv. Jag gillar inte när han börjar ha må dåligt. Vi kör en Giga Drain, vi behöver lite HP här. Let's go, när vi kan. Let's go! Very cool! Det är bra att få lite heal, och så kan jag göra lite skada också, det är bra. Vital Throw, ow! Vet du vad? Bara därför jag Giga Train. Den attacken vill jag ha. Giga Train. Kan inte någon göra den attacken? Snälla. Men Giga Train. Let's go. Giga Train. Det gillar jag. Det här var awesome. Det var perfekt namn för en Pokémon också. Det ska jag försöka komma ihåg. Hej, hej. Vill du slåss? Vår boss kommer göra att det är stort på toppen. Men jag säger inte vad det är. What? Crazy stuff. Team Galactic Grunt. Bronzor? Nani? Var det jag hade... Var det någonting jag var bra mot den? Bite var väl okej, okay, eller? Eller Crunch? Super effektiv, till och med. Inte bara effektiv. Super effektiv. Nom, nom. Du kan inte de andra Gruntsen se nu hur mycket jag bara smackar ner de här deras kompisar? Så de kommer bara... Så de kan chilla lite grann. Bara låt dem gå förbi. I don't get it. De måste kunna kommunicera lite mer. Kommunicera mer. Crunch. Let's go. Crunch it. Nom nom. Critical hit. Charlie, vad bra du är. Very cool man. Very epic. Nej, jag förlorar. Ja, ja, det gjorde du minst han. Vill du slåss också? Jag tror alla vill slåss. Ja, minst han ska visa att du är ingenting när du kommer in själv så här. Det är lugnt. Du såg din kompis som stod 5 meter bort hur ägd hon blev. Kan man hända dig med, för du verkar ha samma Pokémons. Har du en Glembjausad också, då har ni imageproblem. Ska jag säga. Ni har, utöver det, att ni försöker förstöra allting i världen, typ, men utöver det. Dum. Min crunch börjar få lite power points nu. Det känns inte bra. Det är fine. Golbat. Vet du vad, vi är kvar. Whatever. Vi kör. Det går bra. Jag tror på Charlie. Not very effective. Och no effect. Men den här, när jag biter å andra sidan, den gör hon. Poison Fang. Ingen poison. Bra, bra. Bra där, Charlie. Jag har bara 4 powerpoints kvar med den här. Oh no. Det är fine. Jag kan ether för att få mer, tror jag. Visst är det, eller är det ether som fyller på eller ger mer? Jag tror jag fyller den på bara. Det löser sig. Wow. Nej, jag kände verkligen rädsla. Han sa ju någonting om det. Jag tyckte det var för snabbt. Så är jag. What the Machoke? Couldn't be bothered. Det är fine. Don't care. I don't care. Boing, boing. Vet du vad, Charlie? Spring. Charlie, det är bara... Gå tillbaks. I don't like that guy.
ett steg. Wow. Han var verkligen, det var en bittra Pokémon. De var så het på gröten så att säga. De bara sprang på mig direkt och bara, nu är jag fri. Jag bara, okej. Okay. Giga Drain. Feels bad, bro. Ingen sturdy. Med allt sturdy. Self-destruct. Earthquake, okej. Okay. Ow. Stopp och pålägg. Jag kör en Giga Drain. 1 HP, tack. Tack så mycket. Den är supereffektiv. Vem tusan kan du tro? Bra, Charlie. Du är duktig. Critical hit. 1 HP. Yeah. Så värt det. Sturdy. Ska alltid vara så här. Snyggt. Let's go. Den måste vi börja närma oss nu. Oh, hej. Kan det vara så att vi börjar där måste jag säga. Så möter vi till Rando. Nu möter vi en Rando. 3 Pokémon. Du är crazy. Golbat. Oh my god. Ja, men du vet vad. Jag vill inte slösa mer powerpoints här nu. Så att jag tror att vi kanske... Eller? Nej, vi byter. Vi byter till... Susie. Det är lugnt. Susie kan ta det. Det är fine. Very cool. And astonish. Ow. Supereffektiv till och med. Tur att vi healas i alla fall med leftovers varje runda. Så det är nästan fullt liv direkt. Ah, snyggt. Vi kör Ancient Power. Bonk. Men flög ju så jag bara sten på dig. Kolla. Upp till 51. Både Stussy och Elin. Snyggt. Dilidoink. Blink. Så fullt liv. Let's go. Leftover is awesome. Glameow. Ja, det är lugnt. Vi är lugnt. Vi kör med den här. Någonting måste jag ha som är effektivt. Vi kör en skål. Det var länge sedan. Let's go. Vad köttar ner som tusan verkligen. Yeah. Bronzor. Det är lugnt. Vi tar den. Bronzor är inte... Har vi någon... Den är inte spelat supereffektiv. Men vi kör ändå med skål. Det tror jag kommer ganska långt. Räcker till och med. Japp. Yep. Hon är stark. Åh, Susie, bra jobbat. Yeah. Critical hit. Bra jobbat. Very cool. Bam. Åh, nej. Hur vågar du med vår generositet? För vad? Nej. Ni har ingen generositet här, inte. Går vi ute på stora fältet, eller? Oh, hello. Och någonting stort kommer hända, så var inte i vägen för oss. Vi kommer stanna dig. Oh god, det kommer ni göra. Oh god. Team Galactic Grunt. Dust Talks och en Stunky, säger du. All right. Vi slår in Charlie och Anti... Nej, okej. Okay. Han var Antibatt. Jag trodde jag hade Ossi där. Så jag kunde göra hårdare attacker, va? Det är fine. Vi... Är det ingen som är effektivast med de här? Oops. Inte effektiv. Ja, men vi gör en crunch. Day. Och Antipattan, du gör bone rush på dig. Yeah! Du är snabb! Quick claw. Bone rush. Yeah! Kör ner den. 2 gånger. Nästan. Kom igen. Ja, snyggt där Antipattan. Very cool, man. 3 gånger också. Stunky faded. Faded away. Crash! Snyggt. Bugbuzz. Ow! Glemmeow. All right. Okej, absolut. Vet du vad? Jag kommer... Charlie.
gör en till där. Och du gör en... Ooh, aura sphere. All right, gör en aura sphere. Vi prövar. Aura sphere! Swing! Let's go! Ascool. Ja. Bubba-da-bong! Crunch! Så hade de en till, va? Jag tror att det var bara den som hade dust också. Är det en till dust också? Vet inte vad jag gör. Krogonk! Okej. Okay. Nej, right, coolare i alla fall. Shut anticipation. Ja, jo. Nu du. Vi gör en... En gigadrain. Det är fine. Och du har bone rush. Ah, det är bra. Bone rush är snabb, alltså. Antipattan är snabb, verkligen. Det är crazy. Good stuff. Egg, yeah! Snyggt, kolla. I like it a lot. Very cool, man. Den starkaste av alla grunds, det är ju jag. Ah, ett barn vann över mig. Ja, det var jag. A kid in disguise. Ja, det här var ju patetiskt. Vi kan inte låta det gå förbi här. Eller om vi gör det, trots allt så kommer vi pulverisera våra bossar. All right. Ooh. Det här var ett coolt ställe. Men, vi utforskar det i nästa avsnitt. Vad gör han där borta egentligen? Jag har ingen aning. Det känns spännande i alla fall. Jag har ingen minne av det här. Så det lär ju vara någon fight med någon stor cool Pokémon. I don't know. Men det blir awesome i alla fall. Tack så mycket för att du tittade på den här episoden. Hoppas ni gillar den. Lämna gärna en like ner i kommentarerna så vet jag att det här vill ni se mer. Och vill ni att jag dömer Pokémon efter det så får ni också skriva kommentarer. Så, för då väljer jag när jag fångar Pokémon. Då går jag ner och kollar. Så bara, den där tar jag ett namn som jag tycker passar. Så det är bra. Vi ses i alla fall nästa gång. Det är jag, Snowdrop.